Då rullar startbilen. Det handlar om klart för start då till lopp 5, första V5, och här startar inte nummer 3 och inte heller nummer 9. Med 10 hästar bakom bilen, klart för start. 100 meter kvar. De är iväg. Snabb ut nummer 4, nummer 6 är det Lex Peidel. Det är 7 Torpa och Lea som går ner som andra häst. Vi har 8 Ovidok som första häst i andra spår. Där är 4 Fylking. Där är det sedan nummer 12 Vilda Fille. 12 Vilda Fille på gång i tredje spår. Samtidigt som om nummer 6 Lex Payday finns i täten och kommer att släppa som det väl ändå ser ut. Nej, kanske, det blir nog så. Det är nummer 12 Vilda Fille som tar över fram till 500 meter. Nummer 6 Lex Payday finns där i rygg. Första 5 på 30,7. Med nummer 12 Vilda Fille i ledningen. Upp som andra häst då, häst nummer 2 Järvsö Tor. Invändigt om den 6 Lex Payday. Sen är det nummer 7 Torpa och Lea. Efter den hästen finns på innern nummer 1 Fräckevicke. Tredje utvändigt för nummer 4 Fylking. Det är 8 Ovidok som är andra ytter. Sen följer nummer 11 Västbo Gladiator. Vi har nummer 5 Rikungen och varvet efter 1:29,3. Och täten den har ju då nummer 12 Vilda Fille. Avslutar på innerspår, det gör nummer 10 Karlingslinda. Slutrundan 12 Vilda Fille, i rygg 6 Lex Payday. Utvändigt ledaren nummer 2 Järvsö Tor. Sen är det nummer 8 Ovidok som har släppt någon längd till första häst i andra spår. Invändigt som tredje är det nummer 7 Torpa och Lea. Då kommer nummer 4 Fylking via tredje spår när vi är ute på bort till långsidan. Det är alltjämt då 12 Vilda Fille som har täten med nummer 2 Järvsö Tor på utsidan. Fram där som nästa häst kommer, då ser Järvsö Tor lite seg ut, så galopperar också hästen utvändigt som har 4 Fylking. Då är det oförändrat, vi ser i täten Viktor Kjellin-Blom med häst nummer 12 Vilda Fille, Per Linderoth i rygg med Lex Payday. Nu kommer Ulf Olsson, han kör 11 Västbo Gladiator och den hästen går fort, har med sig häst nummer 5 Rikungen. Det är nummer 12 Vilda Fille som leder 11 Västbo Gladiator snett på utsidan. Det är bara ut en aning för tredje hästen Rikungen som går i tredje spår. Men vi har dem inne på upploppet i grepp i andra spår för nummer 11 Västbo Gladiator. Försöker att svara invändigt, det gör nummer 12 Vilda Fille. Men går det? Han kan komma tillbaka. Västbo Gladiator ser ut att stanna en aning. De är snart sida vid sida. Invändigt 12, utvändigt 11. Det blir nummer 12.
Resultat lopp 5. Här var nummer 12 Vilda Fille och Viktor Kjellin Blom på tiden 27,0. Jan-Olof Persson tränare, Vilda, Handelsbolag i Sundsvall är både ägare och uppfödare. 2 nummer 11 Västbo Gladiator och 3 nummer 6 Lex Payday. 12, 11, 6. Ja, och många går härifrån. Kul att så mycket pensionärer var och hälsar på oss idag. Och 12 VM som la sitt vårmöte här med sin ordförande Björn Jansson i spetsen. Ja, Vilda Fille, stabil och bra. Ja, sköt sig jättebra idag. Inga problem så. Slagen mitt på upploppet, kan man säga så? Ja, men det kan man väl. Men han kom ju väldigt fort där, Gladiator. Och så fick Fille axa i det tempo han ville. Så jag visste att den här skulle öka in mot mål så länge jag tordes låta han göra. Men nej, han var jättebra. Hörru du, är det en hel del skillnad på utvecklingen för ett halvår tillbaka när du började köra? Ja, men han har ju blivit jättelugn och fin och harmonisk så. Så nej, det är jättekul. Absolut, och stort grattis till en bra kuskprestation. Ja, tack. Det går ju enklare när hästarna är så här. Grattis, tack! Vinnaroddset är 6,54. 6,54. Platsoddsen 2,04, 1,43, 1,89. 2,04, 1,43, 1,89. Och tvillingoddset 8,35. 8,35. Här blir det nu en segerdefilering av Vilda Fille och Viktor Kjellin Blom. Samtidigt ska vi då också konstatera trion 12, 11, 6 och oddset 111,97. 111,97.